Hej och välkommen till del 2 av min Q&A-serie eller vad man ska kalla det. Har du inte sett den första videon där jag svarar på frågor från er så kan du göra det här. Men jag tänkte att nu hoppar vi rakt in där förra videon avslutades kan man säga, så att jag kör igång med frågorna på en gång. Nästa fråga kommer från Fredrik Olsson. Hej, finns det något som du anser vara märkligt med förlisningen / sjunkförloppet och som inte kan förklaras av JAICs slutrapport? Ja, det är en knepig fråga. Om vi bara hade haft JAICs rapport så hade det kanske funnits sånt som kanske skulle kunna uppfattas som märkligt. Men nu finns det ju faktiskt kompletterande utredningar och då tänker jag på de här sjunkstudierna som gjordes i Vinnovas regi 2006-2008. I de studierna går man verkligen in i detalj hur sjunkförloppet sannolikt har gått till. Man har genomfört flera olika beräkningar och modelltester, både fysiska och digitala tester. Och när man gjorde utredningen 94-97 så gjorde man ju även flera beräkningar och tester även där. Men man kanske kan säga att JAIC uttrycker sig en aning vagt i sin text i rapporten. Det står bland annat någonstans i den, jag minns inte exakt vilken sida det är nu, att detaljerade beräkningar är meningslösa att göra eftersom det finns så väldigt många osäkra faktorer i hela händelsen. Så det de säger i sin rapport också att det som de beskriver där är det mest sannolika och det är nog det vi får nöja oss med. För att är man ute efter exakta svar så kommer man nu bli besviken. Jag tror ingen kommer någonsin kunna ge ett exakt svar på vad som hände. Man får väl se det så att det som inte förklaras i JAIC-rapporten eller på ett bra sätt i JAIC-rapporten förklaras bättre i HSV och SSPA-rapporterna. Men även i andra rapporter som till exempel Varvets utredning och lite andra rapporter som finns. Nästa fråga kommer från PFOP21 och den lyder så här. Anser du att haverikommissionens rapport från 1997 i sin helhet räcker? Om ja, hur ser du på att tidsangivelserna inte stämmer överens med de överlevandes upplevelse? Om nej, varför? Att rapporten från 1997 räcker skulle jag kanske inte säga och det är ju bra att det har gjorts kompletterande studier och det är bra att man utreder det här igen nu. Som jag sa i det förra svaret då så gjordes det ju studier 2006-2008 och att de gjordes berodde just på att man inte ansåg att JAIC hade svarat på alla frågor. Och när det gäller tidsuppgifterna så finns det ju ett problem. Majoriteten av de överlevande uppger ju att slagsidan eller den första krängningen uppstod kort efter midnatt, alltså 01.02 då estnisk tid. Men i JAIC-rapporten står ju att slagsidan uppstod först 01.15. Och det man gjorde då i sin rapport det var att gå väldigt mycket på tredje maskinistens uppgifter. Men jag kan förstå att man gjorde det. Han var i tjänst vid tillfälle för olyckan, han var nykter och han var vaken. Och därför är det rimligt att anta att hans uppgifter skulle vara riktiga. Och han har dessutom varit relativt konsekvent när det gäller tidsuppgifterna i sina förhör. Så att jag förstår som jag sa då att man gick på hans uppgifter. Men det verkar ju faktiskt inte som att de stämmer. Varför det är så är ju helt omöjligt att säga. Men det kan ju bero på att han, precis som en del andra, blev chockad när allt det här inträffade. Av att slagsidan uppstår helt oväntat. Han säger ju att han hör de här två höga smällarna från fören. Och det är då han tittar i sin monitor och antagligen då också tittade på klockan. Och det man har spekulerat i det är att möjligt att klockan i maskinrummet skulle ha gått fel. Men det låter egentligen osannolikt med tanke på att den klockan borde gå rätt med tanke på att det var den klockan man gick efter när man skulle byta skift och så vidare. Men när man studerade det här då igen 2006-2008 så analyserade man om vittnesmålen. Och då kom man fram till att Troys uppgifter stämmer bra med de övriga vittnesmålen om man justerar hans uppgifter eller hans tidsuppgifter 10-15 minuter bakåt i tiden. Så jag tycker att det är bra att man tittar på vittnesmålen igen. Man borde ha reviderat rapporten från 1997 och ändrat på tidslinjen. Det som skrevs 1997 stämmer ju inte med majoriteten av överlevandena. Deras berättelser om när slagsidan uppstod. I och med att man ändrade tiden för slagsidan då från 01.15 till 01.02 så har man ju dessutom förlängt hela förloppet för olyckan. Men jag vet inte om det kan ha varit en kompromiss att man valde att tro på Troys uppgifter då att slagsidan uppstår 01.15. För att om slagsidan uppstår 01.15 då är det inte 20 minuter från slagsidan till att man gör ett nödrop utan då är det bara 5-6 minuter. Vilket då skulle kunna ställa besättningen en bättre dagar än vad det gör om slagsidan uppstår 01.02. Men sannolikt så är 01.02 rätt tid för slagsidan och jag tycker som jag sa nu att man borde ha reviderat rapporten från 1997.
Vi tar nästa fråga och den kommer från Jakob Siraj. Vad tror du hände Estonia och varför sjönk hon så snabbt? Att Estonia sjönk snabbt är ju ett väldigt vanligt påstående, men vad är det man jämför med när man säger att det gick så snabbt? Förmodligen jämför man med Jan Hevelius. Alla känner till att hon kantrade och la sig upp och ner året innan Estonia. Dock tycker inte jag att det är en bra jämförelse. Jan Hevelius och Estonia var två helt olika fartyg. Till exempel så hade inte Jan Hevelius några hytter under bildäck, ingen centercasing med trappor och hissar som ledde ner till utrymmena under bildäck. Och jag för mig att det fanns endast 5 nedgångar till utrymmena under bildäck på Jan Hevelius. Men på Estonia fanns det runt 11-12 dörrar och minst 4 hissar som ledde ner under bildäck. De här dörrarna och hissarna, de var inte vattentäta. De var brandsäkra men inte vattentäta. Jan Hevelius låg med en kraftig slagsida under ganska lång tid innan hon slog runt. Och när Estonia fick slagsida på 30-40 grader så kunde vatten börja strömma in genom den här ventilationen som fanns då på utsidan av däck 4 och fylla utrymmena under bildäck. Och på det sättet så sjönk hon djupare och djupare ner med akten. Och till slut så vände hon sig upp och ner nästan då och sjönk med akten först. Det finns ju ingen standardtid för hur snabbt eller långsamt ett fartyg som Estonia ska sjunka. Det är väldigt, väldigt många faktorer som spelar in. Fartygkonstruktion är en väldigt stor del. Innan Estonia så hade det inte förlist något fartyg som påminner om henne överhuvudtaget. Utan man hade då Jan Hevelius, vi hade Herald of Free Enterprise, men hon sjönk ju aldrig utan hon hamnade på sidan bara och sen låg på botten. Så för att säga om Estonia sjönk fort eller långsamt så behöver man ha någonting att jämföra med. Och Jan Hevelius är enligt mig ingen bra jämförelse. Och vad jag tror hände Estonia, ja, väldigt kortfattat, det är ju det som presenteras i JAICs rapport helt enkelt. Allt inleddes med att bogvisirets lås slets sönder av våglasterna. Visiret slets bort och när det ramlade av sen så drog det med sig rampen så att den hamnade i öppet läge. Så vatten kunde störta in på bildäck och när vatten kom in på bildäck så förlorade fartyget sin stabilitet och får en slagsida åt styrbordssidan då. Och när hon har en slagsida på 30-40 grader så börjar vatten strömma in genom ventilationen då och hon börjar sjunka lägre i vattnet. Och då kommer även nu fönster och dörrar och gå sönder, tryckas in då av vattentrycket och fyller fartyget då på det sättet så att det sjunker till slut. Så det är ju vad jag tror hände med Estonia då, eller det är vad som sannolikt hände med Estonia väldigt kortfattat. Vi går vidare. Nästa fråga kom från Lars Magnusson. Hej, vad har du för material om det snabba sjunkförloppet? Jag tycker det finns många skeppsbyggare och experter som beskriver det som omöjligt utan att ett större hål under vattenlinjen skulle finnas då, alltså under bildäck. När det gäller material om sjunkförloppet då så tycker jag att HSVAs rapport är bra och även SSPAs rapport är också bra. De är väldigt matiga eller vad man ska säga, maffiga rapporter med mycket beräkningar, tabeller och så vidare. Men tar man sig igenom det så tycker jag att man får en bra förståelse för just hur sjunkförloppet sannolikt har gått till. Det gäller ju även JAICs rapport och med att man tittar i den och även bilagorna. Och de experter som ifrågasatte sjunkförloppet, det är väl delvis de som gjorde studierna, som jag förstår i alla fall. Och när de hade gjort de här studierna så kom de fram till ungefär samma slutsatser som JAIC gjorde. Och länkar till alla de här rapporterna då har jag ju den här i min länksamling. Och sen var en annan fråga då. Är det inte extremt märkligt att det bara är 7 minuter från Mayday tills att det är helt tyst från Estonia? Jag vet inte om jag skulle säga att det är extremt märkligt. Men jag pratade ju lite om det här innan. Men om vi tänker oss in i situationen. Estonia har en kraftig slagsida och vid den lutningen så är det ju omöjligt att stå upprätt. Så befälen på bryggan måste jag klamra sig fast vid inredningen när de sänder Mayday. Och under hela den här tiden så ökar ju också slagsidan. Vid 01.35 så stannar ju klockan på bryggan och det betyder ju att bryggan var, i alla fall klockan då, var helt under vatten. Men innan dess så har ju slagsidan varit så pass kraftig som man ju inte kunnat röra sig ordentligt. Så att man hade ju inte så lång tid på sig att föra ett samtal då, för som jag sa så ökar slagsidan hela tiden. Och man började väl relativt sent med nödropet också, så det var väl det som gjorde att man hade helt enkelt bara 7 minuter då på sig. Och Estonia sjunker under ytan vid 01.50 och då är Mariella och Europa på väg. Men man ska komma ihåg att de vänder ju inte så fort de får Estonias Mayday utan de fortsätter ju mot Stockholm en liten stund in i Mayday-anropet. Det är först efter några minuter som de svänger. Sen har de ju en bit att gå till Estonia. Så Mariella, hör för mig, kommer väl fram
Om det är 20 minuter eller om det är 30 minuter efter att Estonia sjunkit ungefär. Så hon är väl framme kanske, vad kan det vara, 02.15 ungefär. Jag kommer inte ihåg i detalj nu. Men någonting sånt kan man väl säga i alla fall. Det var allt för den här videon. Vi ses i nästa Q&A-video. Ha det så gott. Hej då.